Hej och välkomna till veckans Frank. Det är jag som är Matte och jag är homo. Alltså blir det Matte Somos. Och välkomna till min kanal. Kom ni ihåg förra på typ, vad var det, typ två månader sedan, som jag berättade om när jag blev utkastad och ivägskickad till första barnhemmet eller ungdomshemmet när jag bara var 13 år gammal. Nu ska jag berätta den historien, den vägen till när jag blev ivägskickad till ungdomshem nummer 2. Och det skedde bara lite drygt 4 månader efter från ungdomshem, sen jag kom hem från ungdomshem nummer 1. Så låt oss börja dra igång veckans story. Ja, jag bodde på ungdomshem nummer 1. Månadsskiftet oktober-november på höstlovet 2001. Sen gick det november, december, januari, februari, mars. Torsdagen den 8 mars 2001, lite drygt exakt en månad före innan jag skulle fylla 14 år, så var det dags igen att flytta in på nästa ungdomshem. Men det här ungdomshemmet, det låg betydligt mycket närmare mina kompisar och min mamma och min pappa än vad de andra gjorde. Här nu på det här ungdomshemmet ligger bara ungefär 300 meter från där min mamma bodde, och i stort sett samma område där jag höll på att cykla runt och sprang runt med mina kompisar och lekte när jag var 14 år. Så jag bodde betydligt närmare på allting och skola och vänner på det här ungdomshemmet. Jag flyttade in där torsdagen den 8 mars 2001 alltså. Och det var på en torsdag så där, och jag bodde hos mina föräldrar varannan vecka. Mamma den ena helgen och pappa den andra helgen. Så att varannan helg då. Och så på veckorna var jag på ungdomshemmet då, och gick därifrån och ner till högstadiet, för jag gick på högstadiet då, ja, på den tiden. Så jag gick ju då i 8:an här nu. Ja, om jag inte helt skitdålig på det här, men när jag gick i 7:an, jag skulle börja 8:an efter sommaren, så var det just det. Vad jag tar för man, men i alla fall, och så flyttade jag in där på torsdagen. Det gjorde jag efter skolan och så här. Sen gick jag till skolan på fredag och sen hem till mamma då. Så att det var bra att börja där en natt liksom, och sen först känna efter och komma hem till mamma igen liksom, och liksom börja med en natt där och sen hem och sen tillbaka då på söndagen då inför den nya skolveckan liksom. Och när man bor på så här ungdomshem så finns det ju regler, för att man måste ju ha regler för att det ska kunna gå och skötas liksom, att med mat och städning och allt vad det ska skötas, va? Jag menar, vi måste barn och ungdom, såklart man var tvungen att ha mat och man var tvungen att ha rent och städa på rummen och så. Så att då, på det här sättet var det uppdelat att varje vecka så hade man husmöten, och där gick man igenom om det hade uppstått någonting under veckan, om större problem eller konflikt då liksom, så gick man och redde ut det kanske och tala om liksom och så prata om det, och sen gick man igenom då vad alla inneboende skulle göra till helgen. Om alla skulle bo hemma, om man behövde planera för mat för det, så att fullt ut med mat, eller om bara en skulle vara hemma och andra folk skulle sova borta liksom, va? Så klart, personalen var tvungen att veta det, hur mycket mat som skulle inhandlas inför helgen. Skulle alla vara hemma eller bara en person bo hemma under helgen? Och sen hade man en städdag också. De har städat sitt rum plus en gemensam del. Det kunde vara köket, toaletterna, vardagsrummet, så då. Och så städar man ner liksom en städare då som alla hade tillsammans och som man städar när man kommer hem från skolan då, va? För att det skulle se rent ut och fint, så var man tvungen att ha det. Och sen var man tvungen att ha mat också då, så att då hade man varsin mat av under hela veckan då. Så vi var ju 6 stycken som bodde när det var så fullt och alla rum var fyllda, så var det 6 som bodde där. Och då hade man varsin matdag. Så jag tror vi skulle, mat, det skulle vara klar varje dag.
vad var det, 5:30 skulle vi äta varje dag tror jag. Så då hade man, om man skulle vara hemma klockan vid 4 då, för att man skulle ha 1,5 timme på sig, laga maten och duka och så, då maten skulle vara, jag tror, jag kommer inte ihåg, var det 6 eller 5:30 eller 6 skulle maten vara klar och redo att äta i alla fall. Och var det om att man tvn i vardagsrummet fick inte sätta oss på förrän efter maten då, va? Efter klockan 6 då, alltså när man hade ätit. Så vad fanns det mer för regler? Ja, man fick ju ta hem kompisar på rummet, det fick man göra. Och skulle man ha någon, skulle man sova över hos någon, så var man tvungen att säga det liksom typ, man bara, typ 1 eller 2 dagar före, så att personalen kunde kolla upp det med kompisens föräldrar då, så att det var okej för dem och så här, och för vårdnadshavarna, mina föräldrar då, exempel, och så liksom, så att man kunde inte ringa så här, du, jag sover borta ikväll, jag kommer inte hem ikväll, sover hos Jakob exempel. Det gick inte. Om man hade tur och liksom så, men de hade det som regel att man var tvungen att planera om man skulle sova borta och så. Och sova och kolla upp det liksom. Att det var okej för den personen som man skulle sova hos och för mina vårdnadshavare då. Ja, alltså anledningen till att jag flyttade var för att jag var väldigt bråk och stökig hemma. Det gick inte alls att bo hemma och liksom, det förändrade ju inte mig helt och hållet liksom. Jag var väldigt fortfarande bråkig av olika anledningar. Så att jag hade stora bråk med personalen. Det hade vi ju. Eller jag hade ju det. Med personalen och även de som inneboende där liksom. Bråka med dem ibland. Bråk och bråka. Och så. Vissa pratar man inte med. Och så. Vissa pratar man med och... Det var en som var vegan där, så att jag ställde massa frågor om det här med vegan och vegetarian och så här liksom. Han var ju nyfiken. Till slut sa hon till mig, varför frågar du när du bara kan testa liksom? Jag bestämde till slut att jag ska testa, jag ska bli vegetarian. Så jag var faktiskt vegetarian i 1 år på dagen. Och det gick väldigt bättre bra än man kanske kan tro. Jag gjorde bort mig en gång. Men det var också medvetet eller så liksom, för det var på skolavslutningen. Jag kommer hem och de hämtar upp mig. Ja, nu finns det, kommer bröd hemma till er och till nattamat då, va? Eller kvällsmat. Ja, och så hoppas jag ni köpte min korv, vegetarisk korv och sojakorv. Ej, attan, säger de. Det har de glömt att tänka på. Så att du får faktiskt, det är skolavslutning idag, du får faktiskt göra ett undantag idag. Så att, ja, då fick jag ju göra det. Eller jag, klart, jag kunde ta något annat som var vegetariskt, en tråkig macka eller någonting också. Men jag, klart, jag ville komma med bröd när det var skolavslutning. Så jag gjorde bort, det var ju, ja, det var ju en skolavslutning. Så att det fick jag ta då. Det var liksom, det var det enda fel när jag glömde av eller så, att jag inte klarade det. Men det var ju ändå okej, det var skolavslutningen liksom, men jag kunde ha valt att ta macka istället. Så, och jag var ju inte det jag var ju, anledningen var ju just för att jag skulle testa det liksom. Så att jag dog inte för att jag gjorde bort mig en gång där. Och det är klart, jag tror att det är skillnad var vegetarianer då, för idag finns ju så mycket mer bredare sortiment som är vegansk. Och det är mer, det finns ju så mycket mer att välja på idag när man är vegan. Eller vegansk, vegetarian menar jag. Ja, det är fel. Liksom så. Men jag var exakt 1 år och gjorde bort mig en gång. Så att jag var väldigt nöjd, eller väldigt nöjd att jag klarade av det faktiskt. Jag måste få berätta en sak som var ganska rolig. När jag bråkade med personalen så sa jag det en gång att de inte får gå in på mitt rum, för jag hade övervakningskameror i mitt rum så jag såg när de gick in och inte. Och det glömde jag aldrig. Jag och pappa pratade om det även fortfarande även idag, att de trodde ju det, så de ringde upp min far och bara, har han möjligheter att sätta upp övervakningskamera i sitt rum, du får gärna komma och plocka ner den liksom. Pappa garvar ju så mycket, alltså. Han sa ju, nej, han har inte det, han har ingen övervakningskamera, han kan inte göra det liksom. Att de var ju så dumma att de gick ju på att jag kunde göra det. Alltså hade jag haft det, jag hade ju lätt kunnat göra det.
Så att, men det är kul. Tack på mig, jag tror på mig. Det är kul. Bra, folk tror på mig. Men, shit alltså. Sen en annan händelse som blev lite skum eller lite bråk, det var vi hade varit ute och grillat faktiskt en gång. Och vi ska åka hem igen. Så säger jag, kan ni se på mig i centrum? Ja, visst kan vi göra det, säger de. Och de gör det. Så jag går och letar upp efter en av alkoholisterna. Jag tänkte, de kanske kan vara snälla i alla fall. Så jag går fram och frågar om han kan köpa ut till mig. Ja, visst jag. Så han fick lite kontanter av mig. Så gick han till Videomix, som idag heter Hemmakväll. Och jag smög efter honom, så han sa att han inte sprang iväg med pengarna. Inte för att jag trodde det, men jag gjorde det. Och så gick han in där och köpte blend, gul blend och så. Och kom tillbaka till mig med pengarna. Och den gula blenden. Det var första gången jag hade mina egna cigg i handen. Sen gick jag, var jag så dum, så jag gick hem till ungdomshemmet Ungbo och sa, det här är mitt första cigarettpaket. Det här är inte bra, säger de. Nej, du ska inte röka. Så blir samtal till mamma, blir samtal till pappa. Och det var på en söndag var det. Så på måndagen efter skolan så kom jag hem. Då ska jag behöva möta med chefen, min kontaktperson. För alla som bodde där hade varsin kontaktperson också, som hade mer ansvar för dig liksom, va? Så att jag hade, min kontaktperson hette Elsa. Hon var väldigt snäll. Extremt snäll var hon. Väldigt snäll var hon. Och min mamma och min handläggare på socialkontoret då, skulle vara med på det här mötet. Och då beslutade man att dra ner på min veckopeng till att det skulle bli dagspeng istället. Dagspeng, ja. Så att jag kom inte ihåg vad jag hade innan, men det gick ner till att ge mig 10 kronor om dagen, faktiskt. Och det som ni unga kanske inte vet idag, att på den tiden när jag var ung så fanns det små cigpaket med bara 9 eller 10 cigg i, som kostade 20 kronor på den tiden. Idag finns det inga småpaket, men det fanns det då. Och om jag då fick 10 kronor då, ja, det räckte ju bara att spara 2 dagars 10 år. I 2 dagar då. Så hade jag 20 kronor och kunde fixa ut det sen. Liksom. Antingen blev en alkoholist nere i centrum och köpa ut till mig. Eller så i vissa fall fanns det ett ställe där jag själv kunde köpa ut till mig själv. För jag såg betydligt ut äldre än vad jag var. Så de frågade inte lägger så. Så redan när jag var 14-15 så kunde jag på ett ställe i Stimsen köpa ut till mig själv faktiskt. Utan tvekan liksom. Vissa äldre lägg och så. Men det var ju för att jag såg äldre ut än vad jag var liksom. Jag har för och nackdelar med att man ser äldre ut än vad man är. Och när man bor på här, så här besök, eller på besök, när man bor på ungdomshem, så vi är många omgivna som undrar hur det är att bo på ett ungdomshem och vill veta det. Så min klass vill ju veta det. Så att, jag bjöd hem dem till mitt ungdomshem, Ungbo, i samband med när jag fyllde år då. Strax månaden efter det, va, tror jag. Så kom hela min klass hem till mig och vi bjöd på glass och tårta och så liksom. Och de fick se hur jag bodde och veta hur det var att bo där och berätta våra regler och så här om våra rum och städdagar och husmöten som jag precis gått igenom för er. Och så här liksom. Och de fick chans att ställa frågor och se sig om också. Det var väldigt uppskattat, kommer jag ihåg. Det är lite annorlunda att bo på ett ungdomshem och bo hemma med sin mamma och pappa kanske och sina syskon och så. Det är lite andra regler och så kanske, för att när man är 6 stycken så behöver man ha vissa regler för att det ska funka liksom. Jag kommer ihåg också att angående klassen så hade jag hade akvarium med fiskar i klassrummet, och under sommarloven så skulle ju någon ta hand om dem, och det blev mitt ansvar under 2 somrar idag då faktiskt. Så att då hade jag klassens akvarium på mitt rum och matade dem varje dag och så. Det är faktiskt bra. För ha det på mitt rum där, mitt hemma hos mig, mitt rum på hemmet liksom. Ett av mina minnen också under de 2,5 åren som jag bodde på ungdomshemmet, måste jag berätta också att jag bodde ju där i 2,5 år, så det innebär att jag borde vara 15 och 16 år. När jag faktiskt bodde, jag fyllde 15 och 16 år när jag bodde där rätt sagt.
Och det innebär att jag fick en moppe lite drygt. Jag fick ju det i julklapp redan i december då, och jag fyllde i april, så jag hade lite drygt 4 månader på mig där att lära mig att köra. Och med vad andra kanske som fick sin moppe på sin första själva 15-årsdag. Så jag körde det, min moppe där, lite drygt 4 månader i inhägnat område. Och liksom det märkte jag, det hade jag för tur, men för att många som fick sin moppe på själva sin födelsedag, de visste ju inte trafikregler och liksom det här med att vid stoppskylten och liksom det här sträcket på marken, man skulle stanna bakom det och inte köra framför det här sträcket på, i vägen liksom. Och andra trafikregler hade jag fått lära mig under de här månaderna att tänka på. Så det hade jag förtur med att jag fick faktiskt köra runt inhägnat område och fick lite trafikvett och information och kanske pappa och så här liksom och sånt. Alltså man tänkt, som man hade till förtur då när man hade värmt upp sin moppe och lärt känna den och så liksom. Så att det kändes mycket bra faktiskt, måste jag säga. Jag har faktiskt synat att jag inte har någon bild på den just nu, men det får jag försöka dela av mig med en annan vlogg framöver när jag har någon bild på den faktiskt. Sen en kväll när jag kommer hem ska jag se på Beck. Det är en söndag kväll, jag kommer upp efter sen, fint folk kommer inte se för mig. Så att jag ställer moppen utanför, tänkte jag går upp och ser på Beck, för jag låg efter, ville se början, och så går jag ner på pausen sen och ställer in den i cykelfordret då, va? Så det blir paus, jag kommer ner, ska ta moppen och ställa in den i cykelfordret. Kommer ner, mopeden är borta, stulen. Det var den det. Så att, ja. Tråkigt nog så var det stulen. Ja. Det är, man lär sig på sina misstag. Att jag skulle ha släppt in den där och missat 2 minuter av veckan kanske. Men. Då var man ung och dum, som det heter. Det var ju några år sedan detta, så att jag kan nu inte direkt komma på några fler händelser under mina 2,5 år på det här ungdomshemmet rakt på hand, rakt på sak, va? Så att det är också så här, här bodde jag ju då, och efter 2,5 år så var det dags för mig att flytta härifrån till nästa ställe. Och då flyttade jag hem till min far. Då var det dags för mig att flytta hem till min far. Hemma hos honom bodde jag i 1 år. Innan det var dags för mig igen att flytta till nästa ungdomshem. Men det är en annan resa. Så den får vi ta en annan vecka, en annan vlogg. Men vill du ställa några frågor om hur det är? Så som du kommer på, som du vill ställa, så går det ju blir väldigt fort att göra i kommentarsfältet. Men ställ frågorna på Snapchat eller på Instagram, så ska jag besvara de frågorna så gott som möjligt faktiskt. Hoppas en annan gång framtida video där jag kanske kan visa bilder på min moped och kanske andra bilder på mitt rum, hur det såg ut då i en framtida vlogg. Men de bilderna har ju inte tillgängliga just nu tyvärr. Nu är jag nöjd för veckans vlogg med den här berättelsen om min story under mina 2,5 år på mitt ungdomshem nummer 2, Ungbo i Stingsund alltså. Innan vi avslutar den här vloggen för den här veckan, så vill jag påminna er om att har ni inte sett årets upplag av QX Gaygalan som gick i fredags klockan 21:30 på TV4, så finns den tillgänglig att se just nu på TV4 Play. Och den kommer jag länka här nere i här. Så att ni kan klicka här nere, så kan ni, om ni inte har sett årets upplag av QX Gaygala, så är det en sak ni inte vill missa, det lovar er. Klicka här nere på länken så kommer ni dit direkt. Det här är veckan som jag vill avsluta med nu, och jag är nöjd och hoppas att du också är nöjd. Och som sagt, har du frågor så ställ dem på Instagram eller ställ dem på Snapchat, så ska jag besvara så gott jag kan. Så hoppas vi att vi ses igen nästa vecka. Och du, glöm inte att trycka på gilla-knappen om du gillar den här, och hitta, börja följa och prenumerera på mig, va? Så att jag kan få
1000 prenumeranter. För att innan dess kan jag tyvärr inte sända live här på Instagram. Och jag vill så gärna kunna sända live för dig och dina vänner där. Så prenumererar du redan, så ber din kompis också prenumerera, så att jag snart kommer upp 1000 följare och kan sända live för dig och dina vänner. Så ses vi igen nästa söndag. Och ha en fortsatt trevlig dag och vecka. Så ses vi snart igen. Puss och kram.